Välkomna hit till den här glädjens dag där vi äntligen får se varandra och träffas och fira gudstjänst tillsammans. Det är första söndagen efter trefaldighet och rubriken är vårt dop. Dagens kollekt är passande att det går är en församlingskollekt och den tillfaller ungdomsbussen. Och det är ju den jag är lite chef över, så det var ju roligt att jag står här och berättar lite om den. Våran buss har ju inte varit ute och rullat nu på nästan 8-9 månader på grund av pandemin. Och bussen är ju en trygg, vi försöker vara en trygg plats på Karlstad torg på fredagar emellan 22 och 02. Där ungdomar och de som rör sig på stan kan komma in till oss, få lite fika, hembakta bullar, varm O'boy och ha möjlighet att få prata. Därför vi som finns där har tiden att lyssna. Och många ungdomar väljer att komma och prata med oss. Vi kommer glädjande nog att smyga igång lite här med bussen på studenttorsdagen och skolavslutningsfredagen, så finns vi återigen på plats på torget. Jag kan berätta att år 2019, när vi var ute ett helt år, serverade vi nästan 15 000 bullar. Och alla utav de bullarna var hembakade. Så ert bidrag gör det möjligt att bussen kan fortsätta rulla. Vi kan baka bullarna, vi kan köpa diesel till bussen. Så tack på förhand. Och vi kommer att fortsätta här på Väster att sända digitala gudstjänster. Även om vi får träffas med 38 stycken i församlingen här inne i kyrkan, så kommer vi att fortsätta digitala sändningar över Facebook, livesändningar. Nästa söndag så är det återigen gudstjänst här, och då är prästen Ann-Charlotte Uggla. Då tycker jag vi ringer in.
I Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Guds kärlek rymmer hela vårt liv, gemenskap och ensamhet, smärta och glädje, styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet. Genom Jesus Kristus. Låt oss be. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. Amen. Kristus, se oss, hör vårt rop. Kristus, se oss, hör vårt rop. Genomlys vårt mörker. Genomlys vårt mörker. I din nåd förbarma dig. I din nåd förbarma dig. Vänd ditt ansikte till oss. Vänd ditt ansikte till oss. Ära åt Gud i höjden och frid på jorden.
synd. Låt oss be. Livets Gud, tack för att du genom dopet förenar oss med Kristus i hans död och uppståndelse. Hjälp oss att dag för dag leva i vårt dop och mogna i vår tro. I Jesu namn. Amen. Jag ska också läsa den gammaltestamentliga texten hämtat ifrån Hesekiels 36 kapitel, verserna 25-28. Så säger Herren Gud, jag ska bestänka er med rent vatten och göra er rena. Ni har orenat er med alla era avgudabilder, men jag ska göra er rena. Jag ska ge er ett nytt hjärta och fylla er med en ny ande. Jag ska ta bort stenhjärtat ur kroppen på er och ge er ett hjärta av kött. Med min egen ande ska jag fylla er. Jag ska se till att ni följer mina bud och håller er till mina stadgar och lever efter dem. Ni ska få bo i det land jag gav era fäder. Så ska ni vara mitt folk. Och jag ska vara er Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Vi ska få lyssna till dagens epistelläsning som kommer ifrån Romarbrevets 6:e kapitel. Vet ni inte att alla vi som har döpts in i Kristus Jesus också har blivit döpta in i hans död? Genom dopet har vi alltså dött och blivit begravda med honom för att också vi ska leva i ett nytt liv. Så som Kristus uppväcktes från de döda genom Faderns härlighet. Ty har vi blivit ett med honom genom att dö som han, ska vi också bli förenade med honom genom att uppstå som han. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med honom för att den syndiga kroppen ska berövas sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Ty den som är död är frikänd från synden. När vi nu har dött med Kristus är vår tro att vi också ska leva med honom.
Vi vet ju att Kristus har uppväckts från de döda och inte mer skall dö. Döden är inte längre herre över honom. När han dog, dog han bort från synden en gång för alla. När han nu lever, lever han för Gud. Så skall också ni se på er själva. I Kristus Jesus är ni döda för synden, men lever för Gud. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Lyfter era hjärtan och hör dagens evangelium. Det är evangelisten Johannes som skriver. Bland fariseerna fanns en man som hette Nikodemus. Och han var medlem av judarnas råd. Han kom till Jesus en natt och sa: Rabbi, vi vet att det är från Gud du har kommit som lärare. Ingen kan göra såna tecken som du utan att Gud är med honom. Jesus svarade: sannerligen, jag säger dig, den som inte blir född på nytt kan inte se Guds rike. Nikodemus svarade: hur kan någon födas när han är gammal? Han kan väl inte komma in i moderlivet och födas en gång till? Jesus svarade: sannerligen, jag säger dig, den som inte blir född av vatten och ande kan inte komma in i Guds rike. Det som har fötts av kött är kött,
och det som har fötts av ande är ande. Var inte förvånad över att jag sa att ni måste födas på nytt. Vinden blåser vart den vill och du hör den blåsa. Men du vet inte varifrån den kommer eller vart den far. Så är det med var och en som har fötts av anden. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det är natt. Och under dagen har farisén Nikodemus säkert känt sig ganska trygg i sin roll som medlem av judarnas råd. En högt uppsatt regeringsman är han och en religiös ledargestalt inom den judiska tron. På samma gång hade han hört om Jesus. Han hade hört honom och det hade gjort ett jättestarkt intryck på honom. Och kanske var han inte bara nyfiken. Kanske bars han av en längtan efter att få uppleva något mer. Något som kunde beröra honom på djupet. Någon som kunde ge honom svar på många av de existentiella frågorna som nu, när åren gick, börjat pocka på inuti honom. Men att våga tala om det med någon som fanns i hans närhet, nej, det vågade ju han såklart inte. Och det var ju dessutom alldeles för riskabelt. Därför smög han sig ut för att möta Jesus i natten. Det finns många Nikodemus eller Nikodemusar runt omkring oss. Många som bärs av en nyfikenhet men också en längtan efter något djupare. En andlig längtan. Något att känna samhörighet med. Ett sammanhang att vara med i som kan ge mening åt det liv som både är så underbart och fantastiskt men också så gåtfullt och ställer oss inför mängder av frågor i olika perioder av livet. På samma gång verkar det som om just de funderingarna känns obekväma att tala om. Man är ju inte religiös. Man tycker rent av att det är lite skämmigt att tala om det. Att beröra det. Jag drar mig till minnes många gånger när jag haft vigslar och då var bjuden på middagarna efteråt. Så kanske inte den som fick mig till bordet till en början jublade precis. Vad ska jag tala med henne om? Det stod nästan i pannan. Jag som inte är religiös. Och så gick middagen. Och ju längre middagen var, och kanske med ett eller två glas vin därtill, så kom ofta frågan. Du, jag är inte religiös, men... Och frågorna och funderingarna om livet, om mening, om utsatthet, om sorg. Ja, allt det där som finns i våra liv. De fanns där under ytan. Och så fick vi en möjlighet
att tala om det som kändes väsentligt. En annan bild och ett minne har jag av en liten Nikodemus som jag mötte under mitt första prästår. Och det var länge sedan nu, det var 1999 och jag var i Lesjöfors. Jag var kallad till ett hem i vilket det fanns tre barn. Ingen var döpt och nu skulle vi döpa den allra minsta, en liten baby, en sexåring och en nioåring. Och nioåringen, en liten kille, han satt med sin barnens bibel i knät när jag kom. Han hade läst han hade fått den vid 7 års ålder i skolan och han hade läst många berättelser om Jesus. Och nu hade han massa funderingar och frågor. Och engagemang saknades verkligen inte. Långt senare, det blev ju inget vanligt dopsamtal, utan långt senare när jag lämnade jag familjen. Och då hade vi ju gått igenom lite bilder, lite texter, berättelser om Jesus och dopritualet också. Och salmer och ja, ni vet allt det där. På söndag var det gudstjänst i Remmens kyrka med dop i gudstjänsten. Familjen var samlad. Men nioåringen saknades. Vad är han? Sa jag till mamman. Och så pekade hon. Han ligger där under bänken. Längst in mot ingången till kyrkan. Där låg han. Och så sa mamman, modet svek honom i sista minuten. Ja, han kände det lite genant. Och han var rädd att någon i hans klass skulle vara där. Jag döpte de andra barnen i gudstjänsten den dagen. Men lilla Nikodemus, ja, honom döpte jag en eftermiddag i veckan som följde i Lesjöfors lilla fina kyrka. Det var han och jag och mamma och kantorn. Högtidligt stod han vid dopfunten med sin barnens bibel under armen. Och när jag läste dopbefallningen som ju slutar med att Jesus säger: och jag är med er alla dagar in till tidens slut. Så stannade han upp en stund, tittade på mig och så sa han: är han det? Är han med mig också? Ja, det är han faktiskt. Han är med oss alla. Han har lovat det, sa jag. Och det får vi tro på. Och det är det bästa av allt, sa jag. Det leendet, förstår ni? Det leendet som sprack upp över hela ansiktet. Det glömmer jag aldrig och det har följt mig. Jag har väl varit präst i snart 33 år. Jag glömmer det aldrig. Och det var som andens vind som ju blåser vart den vill, som ju det står i texten idag. Blåste rakt in i Lesjöfors kyrka och drabbade vår lilla Nikodemus och oss med glädje som bara smittade av sig och berörde oss så djupt där vi stod. När allt var över så skuttade han ut i kyrkogången med bibeln under armen och en dopängel i handen. Och så sa mamman, när vi gick ut, hon och jag: du kan inte ana vad det här betyder för honom.
Han har det lite kämpigt just nu. Både i skolan, bland kompisar, men också här hemma med den nya lilla bebisen. Han känner sig nog både lite utanför och ensam. Då fick jag verkligen se och uppleva hur detta med sammanhang och inkludering, som ju dopet handlar om. Hur på något vis ordet blev kött rakt in i oss, i honom. Jag är med er alla dagar in till tidens slut. Och andens vind blåste där och då och blåser vart den vill och berör och vidrör i alla möjliga olika sammanhang som vi kanske minst av allt kan drömma om. Men ingenting är ju omöjligt för Gud. Och ingenting är ju oanvändbart för Gud. Allting som vi kommer att vara med om har Gud användning för. Vårt dop är ju ett inlämmande i det liv som är både glädje och smärta, lycka och sorg, ensamhet och delaktighet. Och genom hela vår livsvandring har han lovat att följa oss. Det tycker jag är en så stor förtröstan att kunna känna tillit till. Det känns som om tilliten mer och mer har blivit en bristvara i vår värld, i vårt samhälle, i människor. Vetenskapen ifrågasätts, forskningen ifrågasätts, auktoriteter inom detta ifrågasätts. Och i pandemins spår har tilliten prövats och prövas. Och får till exempel, så som jag i alla fall upplever, bisarrt uttryck när man går i jättedemonstrationer mot restriktionerna. När på samma gång tusentals människor dör i detta. Och en värld, ett samhälle och människor som saknar tillit. Ja, det är inte bara otroligt sorgligt. Utan det blir också lätt offer för nyckfullheten. Nyckfullhet i beslut. I omogna beslut och handlingar. Och det tror jag är farligt i en förlängning. I dopet innesluts vi inte bara i ett sammanhang av kärlek, av förlåtelse och försoning. I dopet får vi också uppdraget att, som det står, gå ut i hela världen och gör alla folk till lärjungar. Att inte bara leva för sin egen skull, utan att ge av sig själv, av sin tid, av sitt engagemang till sin medmänniska. Ja, det är just vad också dopet handlar om. Och det är en bön att be om att det ljuset, dopets ljus, får spridas i världen, i mänskligheten. Amen.
så ska vi stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då ska vi sjunga psalm 386 tillsammans. Träd och kötemar, livets
oss be. Gud, du som låter oss växa till ande, kropp och själ. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, låt din ande strömma över världen så att allt dött vaknar till liv. Ge oss av din ande som vatten för den törstige, för att vi alla ska leva av ditt liv och vår glädje ska få växa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Tack för alla människor som genom dopet har tagits upp i din kyrka. Hjälp oss att minnas att vi hör samman med alla döpta i hela världen. Visa oss hur vi ska leva i gemenskap också med dem som bor långt ifrån oss. Vi vill ta emot det goda som de har och vi vill ge av det som vi har. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber om hjälp att leva i vårt eget dop. Tack för gemenskapen med dig, för förlåtelsen, för andens gåva och för löftet om himlen. Vi ber om hjälp att ge dopets gåvor vidare, gemenskap med dem som behöver det, förlåtelsen när livet går fel, bön för alla i nöd, hopp för alla som tror att livet är slut. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Idag ber vi för Stanley och Karin, Niklas och Madeleine, Therese och Henrik, Tony och Eva. Bevara dem i din nåd och kärlek och välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden tagits ifrån oss och som vi nämner vid namn. Siv Alice Andersson i en ålder av 89 år, 11 månader och 18 dagar. Gerd Ingeborg Berglund, 85 år, 0 månader och 12 dagar. Astrid Margareta Höjer, 90 år, 9 månader och 15 dagar. Och Sigrid Hildegard Vidén, 96 år, 0 månader och 16 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud för livet som ständigt förnyas i din välsignelse. I Jesu namn. Amen. Så ber vi tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma,
Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Herren vare tack och lov. Herren vare tack och lov. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsignar er och beskyddar er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och ger er sin frid och fred. I Guds faderns och sonens och den heliga andes namn. Amen. Amen. Sjunger psalm 753. Thank you.
Gud skapar världen och vill att vi ska leva. Gud älskar världen och fyller oss med kärlek. Gud förnyar världen och ger oss en framtid och ett hopp. Vi får tacka varandra för att vi fått fira gudstjänst tillsammans för första gången på länge fysiskt. Vi får gå ut i den fina sommarsolen tillsammans.